för sin dröm men jobbar 9-5. Och när du känner att det drar i dig, ta bara på det. Vi lever för det. Ta bara på det. Vi lever för det. Yeah. Jag riktar mina ord till den som vill leva för sin dröm men jobbar 9-5. Och när du känner att det drar i dig, ta bara på det. Vi lever för det. Ta bara på det. Vi lever för det. Hey. God morgon mina vänner. Jag vänder min dag på jobbet där klagosången är skydd på gatan. Jag vet hur du känner, jag även jag har brått. Jag ska inte betala för allt som jag slavat och bara smänga för min bit av kaka. Men vissa av oss har passion för visioner, personer mer. Tror på något mer än vad dessa kronor ger. Innovativa, min drivande personlighet. Entreprenörer som hör hemma i historiskt led. Jag tror på er, men ni måste tro på er själva. Var inte rädda för hastiga moves, så ni är beredda. Chansen kommer sällan, tvivel är en fälla så gör att man gräller. Men har du drömmar du vill låta chansen när det gäller. Jag riktar mina ord till dem som vill leva för sin dröm. Men jobbar 9-5. Och när du känner att det drar i dig, ta bara på det. Vi lever för det. Ta bara på det. Vi lever för det. Yeah. Jag riktar mina ord till dem som vill leva för sin dröm. Men jobbar 9-5. Zombierna går mot fabriken och den eviga sömnen. Se genom lögnen, sluta lev i klipen någon annan och sluta vara ett nummer. 9-5 och du sliter för vem och för vad. Hitta svar innan du blir 65. Jag vet att du har massa att ge. Låt ingen begränsa dig och säga att du inte passar som det. Vem är väl jag, blott en drömmare? Drömmare än många, det är inte jag som ska döma dig. Du måste svara för dig själv. Sin dröm men jobbar 9-5. Och när du känner att det drar i dig, ta bara på det. Vi lever för det. Ta bara på det. Vi lever för det. Yeah. Jag riktar mina ord till dem som vill leva för sin dröm men jobbar 9-5. Du vaknar upp med samma känsla av att det är något som saknas. På väg och kärnan lever brödet på den plats du hatar. Du tittar ut från fönstret, märker att hela din värld har rasat. Det är dags att hitta tillbaks till drömmen som du en gång hade. Det är många som stressar och glömmer att leva, tror du att de redan är framme. Om du får chansen, tveka inte, hoppa på och glid. Sitt inte där och tänk på vad du kunde ha gjort om du bara kom på det i tid. Framme, kämpa, glöden, bröder och lägg av med tramsen. Istället för att kasta bort ditt liv och spela gangster. Så på med attityden, från och med nu är det raka spåret. Och när du känner att den drar i dig, ta vara på det. Jag riktar mina ord till dem som vill leva för sin dröm. Men jobbar 9-5. Och när du känner att den drar i dig, ta vara på det. Vi lever för det. Ta vara på det. Vi lever för det. Yeah. Jag riktar mina ord till dem som vill leva för sin dröm. Men jobbar 9-5. Sin dröm men jobbar 9-5. Och när du känner att det drar i dig, ta bara på det. Vi lever för det. Ta bara på det. Vi lever för det. Yeah. Jag riktar mina ord till dem som vill leva för sin dröm men jobbar 9-5. Och när du känner att det drar i dig, ta bara på det. Vi lever för det.